Då spelar vi in också. Ja, som ni säkert sett mitt meddelande på Canvas så har jag förlorat rösten lite grann. Vi får hoppas att den håller hela vägen idag. Det ska nog gå. Så det blir nog bra. Sen får vi se. Det kan ju alltid bli dåligt. Men så är det. Fishman 2. Föreläsning. Vi ska prata om massa olika saker. JavaScript. Lite funktionell programmering. Och sen ska vi prata om SAS och Webpack och alla de här verktygen som vi ju faktiskt har i den här kursen. Och det kommer bli än fler verktyg. Så vi ska prata lite med nyttan med de här verktygen och varför vi egentligen vill använda dem. Det finns ju både fördelar för oss som utvecklare men även för slutanvändaren. Och lite vi ska titta på idag. Så vi, jag hoppar in i lectures-katalogen här. Och kursen 2. Och som jag sa, funktionell programmering. Knappar SAS. Och sen får vi se om vi hinner med log och repeat och med requests och de här bitarna som vi tittade på häromdagen. Så det ska nog bli bra. Funktionell programmering är en programmeringsparadigm som vi använder lite så väl. Man kan använda det precis i allt sin kod och inte använda någon form av objektorienterad kod eller procedurell kod som vi har skrivit tidigare. Vi har tittat en hel del i olika kurser på objektorienterad kod. Vi började lite grann i JavaScript-kursen där vi tittade på hur vi kunde använda objekt. Inte riktigt det som man väl på riktigt betecknar objektorienterad kod som kanske egentligen är mer klassorienterad kod och det som ni såg i objektorienterad Python. När man bygger sina klasser, man skapar objekt, man instansierar som det så fint heter. Och sen jobbar man med de här objekten och de kapslar in data, de kapslar in funktioner för de olika objekten. I objektorienterad programmering i JavaScript så finns ju objekt. Det finns inga klasser per, om vi nu ska titta på det rent strikt så är det bara ett sånt syntactic sugar som ligger över. Man kan skapa klasser i JavaScript. Vi kommer inte titta jättemycket på det. Vi kanske hinner med det typ kursman 3, kursman 4. När vi ska titta på lite av de andra ramverken där man ju faktiskt använder klassbegreppet. Angular och React kan man använda då klassbegreppet i. JavaScript i grunden är inte klassbaserat, det är objektorienterat, objektbaserat. Så vi jobbar med objekten i sig. Till dem så har vi den här prototypkedjan, att ett objekt har objektets prototyp. Och därigenom så finns det en hel del funktioner att man kan använda. En array har array-prototypen. När vi skapar en array så får vi med alla de här objekten som skapas utifrån den här prototypen som vi har. Där finns massa olika funktioner. Ett attribut då på array length. Och vi kommer att titta lite på det idag. Funktionell programmering är något som de senaste åren faktiskt har vunnit väldigt mycket kraft eller har blivit väldigt mycket mer populärt. Det sägs ju att det ska hjälpa till med att skapa lite renare kod. Man har inte ett begrepp som vi ska titta på lika många sidoeffekter, side effects. Det säger att man muterar data eller att man ändra i global state och sådana saker. Försöka undvika de sakerna. Vi ska ta en liten titt på det. Den första delen vi tar en titt på är det här med som vi har tittat lite grann innan, first class functions, first class citizens. Att funktioner kan tilldelas till en variabel. De kan skickas med som argument till en funktion. Och vi kan använda funktioner lite grann precis som vi kan använda vilket värde som helst. Och det är ju en av de stora förutsättningarna för att vi kan använda oss av funktionell programmering. Har vi inte den möjligheten, vi kan skicka med det som ett argument, så har vi inte möjligheten för att använda oss på samma sätt av funktionell programmering. Vi har tittat lite på olika funktioner som tar funktioner som argument. Vi har ju add event listener som vi ju med det här laget i
i programmet och i kurspaketen är väl bekanta med. Där har vi ju två argument. Vi har till exempel klick. Det är alltså det eventet vi vill koppla upp oss på som vi sätter oss fast till. Och sen har vi det som kallas en callback-funktion, eller en funktion som anropas när väl klicket händer. Så vi registrerar en eventlyssnare, en eventhanterare. Och sen sitter den och väntar där. Och sen kommer användaren och klickar på knappen. Och först då anropas den funktionen som vi då har skickat med. På samma sätt har vi, ser vi det med fetch. Som vi tittar på, eller XML HTTP request som vi har tittat på i kurs med detta. Där har vi också att vi skickar iväg en request. Och sen sitter vi och väntar. Och sen skickar vi med en funktion då. Det är kanske inte lika tydligt i fetch som det är i XML HTTP request eller i event-lösningen. Men de här, den anropen blir ju i sin tur då den här callback-funktionen. Att vi då gör något med datat när det kommer tillbaka. Jag tänkte att idag skulle vi titta lite på tre stycken higher order functions som finns då på array-prototypen. Higher order functions igen. Det är de här som tar andra funktioner som argument. Vi ska titta på filter, map och reduce. Och det som är riktigt coolt med det här, det är ju att funktionerna i sin tur kan då samarbeta. Så man kan använda filter, och sen map och sen reduce och göra lite olika saker tillsammans. Vi kommer inte titta så jättemycket på det, men det man kan veta det är att man kan först köra en filter, sen kan man köra en map, eller man kan köra en map och sen en filter. Lite sådär efterman. Som alltid, vi måste ju på något sätt basera oss på vetenskaplig grund eller beprövad erfarenhet. Så därför så är det ju viktigt att vi tar en titt i dokumentationen för hur det är implementerat i Mozilla. Det här följer standarden. Och här har vi ju då de här olika då delarna av array-prototypen. Vi ser ju att vi har en property eller ett attribut då, length. Nu heter vi alltid för längden på en array. Och sen har vi en hel hög av olika funktioner som kan göra allt möjligt jättesmidigt och jättebra. Vi ska titta på filter. Och det som filter kan, det är att vi kör igenom arrayen en gång. Och den, alla de elementen som uppfyller ett krav är kvar eller returneras och är då kvar i den resulterande array. Så exemplet här där vi tittar på olika ord och deras längd, då ser vi ju då att vi har words.filter. Så vi loopar igenom, itererar över. Ni kommer att höra mig säga iterera lite mer. Vilket väl kanske är det rätta ordet då. Vi skickar in ett argument. Det är då varje element. Vi döper det till word. Och sen returnerar vi beroende på om word, eller vi returnerar sant eller falskt då. Så vår funktionsdel ska då returnera sant eller falskt beroende på om vi vill ha med arrayen i resulterande eller ha med det här elementet i den resulterande arrayen eller om vi inte vill. Sant så kommer med och falskt så är de inte med. Så vi tar en titt på filter då. Ofta så kan man lösa alla de här sakerna med hjälp av en loop eller liknande. Men det som är fördelen av det vi kommer att se lite senare är att vi kan flytta ut en del av beroendet eller en del av funktionaliteten från då loopen och ut till en egen funktion. Så vi kan skapa små egna funktioner som vi då kan använda i andra sammanhang. Det blir lite lättare att flytta den enkapslingen av data som vi gör. Så vi har ett litet skript. Vi har ett litet skript här, filter.js. Den öppnas upp i en webbsida som en index.html-sida. Och det är egentligen den där den index.html-sidan det gör. Den laddar in en style.css och sen har den ett element som är root. Och sen laddar vi in två JavaScript-filer precis som vi gjorde i kursmedlet. Vi kommer i slutet av det här titta lite grann på hur vi kan göra om det då till webpack och använda det här som moduler och ladda in precis som vi är vana vid då efter kursmedlet 2, vilket vi inte riktigt har kommit till. Så vi har filter och i det som händer i filter är att vi
tillgång till en modul, en vår util här, utilities bibliotek eller vad man ska kalla det, där vi har två funktioner. Vi har fetchData, den hämtar funktion från lagerobjekt, så den hämtar produkter från en specifik nyckel då. Det är även den nyckeln som är kopplad till ett stort, lite större projekt med lite formulär, lite inlogg, lite olika saker som kommer att finnas från och med kursmodul 3. Då skriver vi Mithril. Med 8 använder då det samma data som ni kommer att titta på nästa vecka. Så det den gör det är att den hämtar data och sen när data är hämtat så anropar den en funktion. Så vi har då result. Skickar de med då en funktion och sen kan vi då anropa med det data som vi får tillbaka. Och sen har vi ett element-funktion, en liten funktion som då skapar ett element med en tagg på P eller H1 eller vad det nu ska vara. Och sen med en text. Det här kanske börjar väl närma sig lite grann ett, låt oss inte kalla det ett mini-ramverk, men ändå en hjälpfunktion som kan göra att vi istället för att skriva alla de här raderna på varje rad så kan man skriva så här att vi vill ha en H1 med ett filter. Vi kan inte konfigurera den mer än det, men ändå smidigt. Ett annat exempel på det finns i då den här caching-delen av kursmodul 2 där även visar upp hur man kan kanske ta ett steg vidare. Sen anropar den här så här anropar vi util-fetch-data, det vill säga den funktion som hämtar data och sen anropar en funktion med då först filter with loop som då är en loop-implementation av hur vi kan filtrera bort eller filtrera in eller vad vi ska kalla det och sen en filter with filter som vi ändå inte har gjort och det är den jag så ska göra. Så om vi tar en titt på vår filter with loop-funktion och det här är nog kanske så att jag misstänker att de flesta av de loopar man vet hur man skulle kunna filtrera skulle nog ta sig an den här uppgiften. Och där ser vi då att vi skapar en ny array, cakes. Vi skapar en loop då, som loopar från 0 till produktens längd då. Ja, precis innan. Vi vet ju att array är nollindexerat så därför så vill vi gå från 0 till längden minus 1. Mindre än här då. Och sen plussar vi på då. Sen kollar vi om det är en tårta eller inte. Och är det en tårta så lägger vi till den. Och vi lägger till den då i själva vyn då. Och sen skickar vi då console cakes. Så vi kan väl öppna upp vår konsol här. Och där ser vi ju då att vi har då, när de är utfiltrerade och sen här har vi den riktiga arrayen då. Så det är den vi filtrerar utifrån och det är den som skrivs ut här. Men låt oss skriva om det här så vi använder filter istället. Vi kommer få exakt samma resultat men det som är fördelen är att vi kan flytta ut lite några delarna från den här, lägga det i en annan funktion och sen göra lite andra saker. Och vi vet ju att vi får in en array i products då, så vi kan köra products. När vi anropar den här funktionen på array så kör vi array.filter. Och då har vi få in en produkt. Och vi vill då returnera det här om specifiers. Och vi kan skriva product. Och om product specifiers är lika med tårta så returnerar det. Och som vi såg senast så är det här ju precis samma sak som att skriva function product och sen här använda sig av return.
Bara en fråga. Har min bild fryst för er? För den har fryst här i min by. Knasigt. Vi testar att stänga av kameran och sen sätter vi på den igen. Jag antar det var lite bättre nu. Det är lite trevligt om jag rör på mig också. Och här har vi ju då exakt samma uttryck som vi såg innan. Så. Jag hoppas jag rör på mig nu. Så här har vi ju alltså att vi, precis på samma sätt som vi så innan, så har vi ju alltså att vi filtrerar igenom. Vi filtrerar på villkoret products, eller product ska det vara, punkt specifiers är lika med tårta. Det vi då får tillbaka är då en array med de här kakorna då. Så tittar vi i webbläsaren så ser vi att vi just nu verkar så. Måste skriva ut här. Console log. Kills. Vi har ju den. Kakorna här då. Så laddar vi om sidan. Så ska vi se här. Det är ju inte alls bra här. Specifiers ska vara lika med 8. Har vi gjort något fel då? Develop empty caches. Och nu ser vi, okej, jag hade glömt att rensa cachen, ska man alltid komma ihåg. Nu ser vi då att vi har då att det bara är de här tårtorna. Precis samma resultat som vi förväntade oss och som vi fick med hjälp av då, av den här loopen. Men som jag sa, vi kan ta det ett lite steg vidare. Vi ser ju att här har vi en funktion som ta emot en tårta eller en produkt och sen avgör om den tårta då. Eller returnera om tårtan är, om det är en tårta. Så om vi skapar en funktion som heter isCake så kan vi i det här fallet skicka med isCake och då ska vi då få ut exakt samma resultat. Vi anropar då funktionen isCake och den får då per automatik då, med hjälp av filter då, en produkt och den kan då, det enda den då behöver göra är då att avgöra om det här är en tårta då. Och vi tömmer cacherna och laddar om och tar fram konsolen. Och vi ser det ger exakt samma resultat. Men det som är det snitsiga med det här, det är ju att de som kanske var snabba här borta så även att det finns en funktion som heter ja, jag tror det. Det skulle finnas en som heter reject. Den kanske de har tagit bort. Men det som i alla fall är smarta är ju att vi kan på ett väldigt smidigt sätt hade vi kunnat byta ut den här filterfunktionen som ju utgår ifrån att det är positivt till något negativt istället. Så ja, den verkar inte finnas med. Vi hade ju säkert lätt kunna skriva en egen funktion. Det var filter, ett sätt att loopa igenom, ta ut de elementen som vi vill ha ut och det som är viktigt är att vi kommer ihåg att filter går igenom arrayen, skickar tillbaka ett argument och sen beroende på om, eller skickar med ett argument som är då varje element i arrayen
Och beroende på om det är sant eller falskt så behåller den det i en annan array då. Låt oss ta en titt på då map. Vi tar och i index.html så byter vi ut filter mot map. Vi tar då alla då. Och ser då att vi då har en ny utskrift. Det som händer det är att vi i det här fallet just nu använder for each-loopen. Vi såg lite förra veckan hur man kunde använda den. Det är en loop som helt enkelt går igenom en array. Och för varje element så gör den någonting. Den här kräver inte att man ska returnera något. Den skapar inte någon ny array på det sättet som vi såg med filter. Den förväntar sig att man har ett returvärde och att de returvärdena som då är sanna hamnar i en specifik array. Den här gör bara saker. Men vill vi loopa igenom alla element och göra något med alla de här arrayerna så kan vi använda map. Det går då till genom att vi kör products på map och sen skapar vi en array. Let products är ett dåligt namn. Kicks ändå, även om det är kaka allihop. Och då har vi ju då ett util.addElement. Den skapar element och lägger in det. Men även om vi tittar här så ser vi även att den returnerar elementet. Så om vi här fyller i return så har vi alltså att vi loopar igenom alla produkterna. För varje produkt så anropar vi funktionen util.addElement. Den lägger till ett element med texten product name, product price. Och sen returnerar den det elementet till den här funktionen, map-funktionen, som i sin tur returnerar till då cakes array. Och den fylls då med de här HTML-elementen. Så util.addElement p som product name, product price. Så låt oss ta en titt på det. Och då ser vi då att i det här fallet då får vi då ut en prislista på de produkten som vi har. Och sen den här med cacherna. Har blivit duktiga på att cacha på studentserver verkar som. Eller hemma hos mig här. Vi ska vara självklart alltid ytan. Så lock. Kicks. Så. Och då får vi då ut en array med de här olika elementen. Det kan se ut lite på olika sätt idag de olika webbläsarna. Vi kan ju, om vi tar och öppnar den här i Chrome istället, så får man en liten annan vy. Alltså View och Developer och Developer Tools. Och då får vi då ut konsolen lite annorlunda. Vi får en P där vi då kan se alla de här elementen eller vad vi nu ska kalla dem. Attributen och funktionerna som finns då för ett HTML-element. Så det är ju också. Det kan ju vara trevligt att titta på det med lite olika webbläsare. Ibland så kan det faktiskt hjälpa att man... jag får ett fel i Firefox som jag inte riktigt förstår. Ja, men låt oss titta på det i Chrome. Då kanske filmmeddelarna är lite bättre. Så det kan vara en fördel att, som jag har ett antal olika webbläsare installerade. Ibland så kan filmmeddelarna hjälpa en i de olika webbläsarna. Lite mer än man kanske hade sen. Så det kan vara smidigt. Låt oss då ta en titt på sista funktionen som då är reduce. Som är kanske den funktionella programmerings eller den här higher order function som jag har haft svårast att greppa. Den är inte helt givet hur man kanske använder den alltid. Så vi tar en titt på hur vi kan använda den. Det vi vill det är att vi vill
beräkna totala lagervärdet i då de här kakorna som vi har. Vi ser ju att vi har en prinsesstårta som kostar 80 och rågbröd som kostar 25. Så finns det ett antal olika av varje. Så det vi ska göra är ju att vi ska loopa igenom hela rayen. Och vi ska då för varje element ska vi lägga till den totala summan då. Kostnaden gånger det antal som finns då i själva för det här, för den här produkten då. Så vi tar och kör vad vi nu vill använda. Total price. Då har vi då products.reduce. Och den här förväntar sig då en funktion som tar emot två argument och sen förväntar den sig ett startvärde. Så den kommer ta emot två argument, en funktion som tar i sin tur tar emot två argument och sen ett värde, en siffra i det här fallet, i och med att vi vill ha det som ett pris, en siffra. Man kan skicka med ett tomt objekt om man vill lägga till saker i objekt. Man kan lägga till en string om man nu vill bygga ihop någon text av, med hjälp av reduce. Den kan ganska mycket olika saker. Så vi har en funktion som tar emot två argument. Första argumentet är då den aggregerade. Det aggregerade värdet då, det kan vara en summa, det kan vara en sträng, det kan vara ett objekt. Vi kallar den sum i det här fallet. Och sen har vi då själva elementet i arrayen. Och sen har vi då en nolla då. Vi vill börja på noll. Sen vill vi ju för varje iteration i den här loopen returnera den nya summan. Så det är return. Sum plus, sen har vi product gång stock, inte gång, men product dot stock och product dot price. Och på det sättet då, första gången så kommer argumenten till den här funktionen vara 0 och sen product, i och med vi har satt 0 som startvärde här. Nästa gång så kommer det ju vara då, här så räknas den ut, så det är 0 och sen är det ju då i det här fallet prinsesstårta 80 och sen är det ett visst antal, jag tror det är 12 eller något sånt. Då blir det 80 gånger 12 som returneras och den hamnar då som sum på nästa och sen fortsätter vi så hela vägen igenom då den här loopen. Så util.addElements p total priset och sen plus den här total price. Vad gör vi? Så vi tar en titt på om det här lyckades. Vi ska då byta ut index.html istället för, jag kan aldrig med den här bilden hamna helt rätt, reduce och sen laddar vi väl om och titta. Och där har vi då ett totala priset, det är 1830 kronor. Då. Och istället för att man har en loop och man ska skapa nya värden och så kan det här vara ett smidigt sätt att göra det på. Så reduce kanske inte alltid helt lätt att komma fram till hur det fungerar. Men det som är viktigt det är att vi hela tiden har en funktion som i sin tur tar två argument. Det aggregerade värdet plus nya elementet i arrayen hela tiden som kommer loopas igenom. Och sen ett startvärde. Så väldigt smidigt, väldigt, när man väl har förstått det, en ganska enkel implementation av sån här som aggregerar ett värde ihop. Då. Och som jag sa, funktioner kan även samarbeta så vi kan använda en filter och sen en map på då, de här olika som vi då har fått ut. Så vill vi så kan vi ju i det här fallet när vi har filtrerat ut bara kakorna så kan vi ju
i så fall kör vidare och då få ut att vi vill kanske göra någonting med det här. Press. Till exempel, då returnerar vi då bara priset för alla de här istället för att returnera hela cake-objektet. Och då får vi då bara ut priset i konsolen då för de här kakorna. Så väljer vi filter. Inte skriva den konstant. Så. Väljer vi då priset, då får vi då ut i det här fallet bara priset för de här två. Jag har skrivit konsol. Och då får vi då bara ut priserna för de här två. När vi då har filtrerat först och sen gjort en mapp. Väldigt smidigt kan det vara. Det här exemplet med att vi i mapp skrev ut en hel del sådana här HTML-element kommer vi ses användas ganska mycket från och med nästa kursman, när vi ska börja titta på Mistral-ramverket. Då loopar vi igenom en array av produkter. Vi skapar då de här M-elementen som det heter, det vill säga ungefär som util.add element så finns det en M-funktion i Mistral som skapar element. Vi anger taggen, vi anger olika attribut. Ungefär som skulle vi skapa en klass och lite sådana i CSS då. Och sen ger vi den värde. Och där kan man i det här ramverket lägga in en hel array av olika element. Så då kommer vi använda map på det sättet där vi returnerar ett HTML-element eller en virtual node som det då heter i Mistral. Så det kan vara väldigt smidigt. 5 minuter. Jag tänker att vi tar 5 minuter där vi sträcker på benen och sen de som vill kan gärna skriva om de har använt det här tidigare och vilka fördelar ni då ser det, eller om det är första gången, även vilka fördelar ni ser med dessa funktioner. Jag behöver dricka lite så rösten håller hela föreläsningen i alla fall. Så vi fortsätter på riktigt 53 då. Är det någon som tycker att CSN är fördelar med dessa funktioner? Hur man kan använda dem?
det är, som Morgan skriver, det är helt klart en fördel att man kan dela upp logiken och att koden blir mer lättläst. Att man faktiskt kan ta flytta ut all kod från den här loopen som man gör. Att det är väldigt lätt att ha massa eller många olika funktioner och sen använda dem som en del av de här villkoren eller processoreringen av då en samling av data. Jag tänker att vi tar ett litet intermezzo där vi tittar lite på Webpack och hur vi kan göra om de här funktionerna som vi har haft då till att använda då Webpack istället. Och det är ungefär det som övningen då struktur JavaScript gör. Och alla de här sakerna, det är sånt här man alltid måste kolla upp. Så det är därför jag har öppnat upp just den här sidan. Jag minns inte vad paketen heter. Jag kommer inte ihåg hur det är. Man gör alla de här olika konfigurationerna utan till. Och ni ska inte tro att bara för att vi sitter här och kodar och håller på det sättet som vi gör det. Vi kan saker och ting utan till på sånt här sätt. Och jag tycker det är väldigt viktigt att vi kanske faktiskt visar upp vissa av de här sakerna också. Att, nej, men jag måste in och titta. Till exempel en sån här artikel eller i dokumentationen för då Webpack. I princip varenda gång jag ska göra något i då Webpack. NPM, Node Package Manager. Vi har installerat in för den här kursen. Om man går kursbegär, det borde man ha gjort. Och annars installerar man det tidigare i designkursen. Då. De som har gått databaskursen har ju använt NPM och installerat paket. Vi tar ett litet steg längre i den här kursen där vi faktiskt använder vårt package JSON på ett litet tydligt sätt där vi kopplar på varandra det här med sådana utvecklingsberoende dev dependencies som vi kommer att titta på nu. Men för att vi ska kunna skapa sådana här projekt så måste vi ju ha den här package JSON-filen npm init --yes kan man använda sig av den, vilket kanske är det lättaste sättet att få sig en sån här fil som bara får det samma namnet som den katalogen man står i. Så jag går till exempel och lectures och chatter vi. Och det är ju här då de här filtarna och hur typ de här finns som vi ska titta på. Så vi gör då npm init --yes och vi får ut en NPM-modul som heter har namnet 0.02. Den väljer då en main-fil som är filter.js. Jag vet inte varför den väljer just den, men ja, vi har en fil vi kan utgå från igen. Vi kan se att den finns där, package.js. Sen vill vi installera i det här fallet Webpack, Webpack CLI och sen Clean Webpack plugin. Det här är ju nytt för i år att Webpack har gjort som lite grann när det kommer in version 5. Och det har skapat lite andra sätt att jobba med Webpack på. Jag tycker faktiskt det här kan ha blivit till det bättre, i alla fall för den här kursen. Så det är ju trevligt. Så npm install --- save dev. Med den här flaggan så anger vi att det här ska vara ett utvecklingsberoende. Vi vill alltså inte att när vi väl ska bygga våra filer att Webpack ska bli en del av de filerna, så blir det väldigt, väldigt stort för Webpack är ett enormt projekt. Vi vill gärna hålla våra filer till ganska små filer. Så vi kan flytta upp här. Webpack, Webpack CLI och sen sen heter den Clean Webpack plugin. Så då har vi alltså tre paket som vi vill använda oss av. Ladda ner den, det går ganska fort som jag brukar det. Vi ser där att vi installerade, vi namngav tre paket, men installerade då 160 paket. Då. Så det som NPM och en sån här package JSON-fil och de här dependencies som gör för oss, det är ju att den faktiskt håller koll på, nej, men
Men Webpack behöver de här 80 andra paketen för att fungera, och Webpack CLI fungerar, behöver de här. Och den här håller koll på vilka versioner av de olika paketen som den behöver ladda ner. Och det är det som väl kanske är fördelen med att använda sådana här pakethanterare. Vi har sett exempel på det tidigare med bland annat Composer. Vi har använt apt-syc i Cygwin och lite liknande. Den här är ju ett sådant exempel. Så om vi skriver ut JSON-fil så ser vi att vi har fått sån här dev dependencies där vi har Webpack, Webpack CLI och Clean Webpack plugin. Sen finns det ju en annan fil, patchlog.json, som är väldigt, väldigt stor och lång och innehåller då exakta versionsnummer till alla de paketen som vi laddat ner och vart vi hämtar dem. Och sen har vi även fått en katalog med då Node Modules som då innehåller alla de paketen som vi då har laddat ner och all källkod till dem. Okej. Så går man in i ett sånt här paket, vilket till exempel kör LS Node Modules Webpack, så finns det då en BIM-katalog där vi har den här JavaScript-fil som så kommer att köras. Webpack körs ju i en Node-kontext, så det är Node.js JavaScript på servern som kör då den här. Kör själva Webpack och gör de här sakerna. Vi använder Webpack för att paketera ihop och använda lite på olika sätt. Vi vill skapa en Webpack .js-fil. Det är väldigt viktigt att den heter JS på slutet. Vi vill använda JavaScript i den här filen. Vi ser att vi hämtar in lite olika paket och gör lite olika saker då i den här filen. Så vi scrollar ner så ser vi att vi har den här webpack-konfigurationsfilen. Så jag tar helt enkelt den och sen lägger vi in den. Och sen tar vi en titt på hur den då ser ut och hur vi kan använda den. Bara olika delarna. Det första som händer i den här filen är ju att vi har använda modulen path. Det vill säga att ja, vi kan hämta in olika platsa på datorn eller operativsystemet eller vad vi ska kalla den till. Och sen hämtar vi in den här clean webpack plugin. Vi sätter mode till development. Vi gör just nu utveckling. Den gör lite olika saker beroende på om vi är i utveckling eller om vi är i då production som är produktionsmiljön. Det finns instruktioner i den här artikeln på DBWeb till hur man gör det här produktion, så vi landar inte riktigt där i den här genomgången. Det finns även i spellistan en genomgång där jag går hela vägen. Så ser vi att vi skapar lite struktur genom att ha en katalog med JS. Det verkar som att Andreas använder Source. Man kan göra det som man vill. Från och med nästa vecka så har jag följt ramverkets struktur, där använder man en katalog som heter JS, och därför så har jag valt att även tidigare här använda JS. Det spelar ingen roll, det viktiga är att man har samma väg in som man har döpt den. Så vi kan ju börja med att faktiskt lägga in, skapa den här katalogen. JS. Och sen flytta in de filerna som vi faktiskt vill jobba med då. Och det är ju då util och det är reduce, det är map och filter. Sen säger den ju att den vill utgå ifrån en fil som heter då main.js. Men jag tänker att vi kör på det filterexemplet och sen använder vi då filter som den här utgångspunkten. Där vi, det är de filerna som importeras i den filen och det är där vi utgår ifrån när vi sen ska jobba med det här då. Sen vill vi, om vi inte skulle ha med det här med inline source map, så när vi kompilerar så skulle vi få ett fel med det som finns i den här bot.js-filen på rad 6000 ungefär. De säger ju inte så mycket till oss. Vi har en fil som heter filter, vi har en som heter mappa, vi har en som heter reduce, vi har ingen
vi har ju inte riktigt en koppling till då den här bundle.js, så vill vi vill ju veta i om felet är i filter eller om det är util då. Så därför så vill vi ha ett sånt här source map där vi faktiskt kopplar då vart vi har hämtat den här koden ifrån in i den kompilerade eller den byggda filen som vi har. Och sen hämtar vi in det här webpack-plugin, clean webpack-plugin. Och det den gör det är att den rensar ut i den här dist-katalogen som vi använder som output varje gång. Man kanske ändrar det här namnet och sen har man gamla filer liggande kvar eller man exporterar nya filer. Man vill liksom att den rensar ut. Så det den gör det är att den rensar ut i den katalogen som kommer skapas av webpack då. Och sen det sista det är att output, vi vill ha ett ställe där den lägger de här kompilerade filerna. Och det är då den här dist-katalogen som det kommer att hamna. Vi ser här att vi har en path. Vi vill solva den med dname. Så det som kommer hända det är att den kommer att ha nuvarande katalog slash dist. Då. Och i den kommer då den här bundle.js-filen. Och då vill vi ju då här in istället för att vi laddar in två filer. Så vill vi ju istället ladda in den här kompilerade bundle-filen. Så. Och så kan vi ju ta bort den sista utilen. Yes. Nu är det bara ett steg kvar. Och det är att vi i vår package.json vill kunna köra ett skript. Just nu så har vi installerat Webpack som en del av JavaScript-projektet. Den finns inte riktigt tillgänglig globalt. Annars så hade vi ju ute i terminalen kunnat köra Webpack. Men vi vill ju köra det som en del av vårt projekt och vi vill inte kanske installera det lokalt eller globalt, för man har säkert ibland när man har olika projekt igång och man har olika webpack-versioner i olika platser. Så. Ofta så vill man köra det med någon form av startkommando. Start är det de här förvalda kommandorna som finns då för npm. Så där kan man köra npm start, annars om man skapar ett annat projekt eller ett annat namn så kan man ge det då eller köra det med hjälp av, man kan ge det vilket namn som helst, man kan köra det med hjälp av då npm run och sen kommandot då. Och då vill vi då köra webpack. Så vi kör npm start och sen ser vi vad som händer. Just nu så tar den ju filter.js och så flyttar den in den mer eller mindre i bundle.js. Och det är ju inte riktigt det vi kanske vill. Vi vill ju istället att den, vi ska kunna importera den här filen util.js. Vi kan ta en titt på den dist-filen här. Och vi ser ju att det, den har egentligen bara tagit js-filter. Och sen kör vi den med hjälp av den här source-mappen. Så ja, nej, det är väl kanske inte det som det är till för. Det här source-mappen som kopplar oss till att vi skulle få ett fel i den här filen då. Så låt oss istället gå till util och sen här vill vi ju vara util. Borde vi ju kunna då exportera. Ofta så vill man kanske lägga antingen så exporterar man då default vår default util eller så lägger man en parentes runt om. Om vi nu i samma fil hade haft olika moduler som vi vill exportera så kan det vara smidigt då. Vi exporterar YouTube i den koden som jag skriver i Kursmendet så förenklar jag det lite genom att helt enkelt bara ha en objekt. Så det tänker jag vi kan göra. Så vi exportera ett objekt istället för att exportera då en modul. Den ska väl heta function någonting. Och den behöver ju inte heta något här, men det kan vara trevligt om man vill då. Och sen gör vi samma sak här. Och då behöver vi då inte den här return.
Och vi behöver inte efteråt heller. Och det exporterar vi då bara modulen ljud till och den kan vi då importera i det här fallet blir det då filterfunktionen. Så här kan vi då ta bort den här. Så vi kör import. Och sen ljud till. Och from då. Och då måste vi använda en sån här relativ sökverk, så .js. Och sen heter den util.js. Så. Och ska vi se. Oj, oj, då fick jag massa fel. Vad bra. Det var ju trevligt. Can't resolve .js util.js in. Finns det inte där? Ja, vi är i samma katalog, så därför så ska det väl inte gå att gå in i JS. Så om vi tar filter så ska vi ju bara importera så. Vi står ju i JS, vi behöver inte gå in i JS. Ska vi se om det blir bättre. Då ser vi då att den har tagit två stycken filer. Filter.js och YouTube.js och den har packat ihop den i Bundle.js. Så låt oss ta en titt på hur det då ser ut i Bundle.js. Nu vi har lite mer kod att först titta på. Och vi ser att den då behöver hämta in lite olika saker och göra lite saker. Så det blir lite mer kod hur vi ska kunna köra allt det här. Vilket ju är trevligt. Så nu kan vi då förhoppningsvis gå till vår sida vi hade filter och vi får exakt samma resultat. Skillnaden är nu att vi bara, som vi ser i koden, bara laddar då dist.bundle.js. Så vi har en fil. Vi har lite mer kontroll på att när vi väl laddar filter så laddar vi även den här util-filen. Vi kompilerar ihop det till en stor fil då. Och vi kommer längre fram i föreläsningen titta på lite andra fördelar även med det här. En kort genomgång av webpack och hur man då kan packa ihop de här bitarna. Så. En annan del av det här med funktionell programmering är det som kallas pure functions. Eller, ja, det blir en väldigt konstig översättning på svenska, men rena funktioner. Och det som är kraven för en sån pure function är att den inte har några sidoeffekter. Sidoeffekter är då att den muterar eller ändrar inte på globala state. Och den producerar alltid samma output med samma input. Så vi vill inte skicka med en array och sen returnera en array och lite så. Vi kommer att titta på det senare om den array då är i globala state. Då. Funktionen quadratic här som jag har, den kan vi skicka in en som argument och sen returnerar den alltid en gång igen. Och där har vi ju då att den här kommer ju alltid, om vi skickar in två så kommer den alltid returnera fyra. Det finns liksom inget där. Den kommer alltid kunna producera samma output med samma input. Så är det bara. En icke pure funktion kan till exempel om vi använder math-random, den är ju i sig en icke pure funktion. Då kan vår randomize-funktion här då inte heller bli pure. Vi har inget input till den funktionen då, men den kommer ju aldrig returnera samma värde eller efter väldigt lång tid. Men hela tanken med den här är då att den inte ska producera samma värde då. Så det är ju inte en pure funktion. Och det som väl kanske är viktigt är att använder man sig av eller jobbar man i riktiga projekt, så kommer man inte kunna ha pure funktioner överlag i hela projektet. Till exempel om vi skulle hämta dagens datum. Det ändrar sig ju dag till dag. Det är väldigt ofta som det används i en riktig applikation. Men det man kan tänka på det är ju att vi kan ha väldigt många pure funktioner. Som vi vet, inte mutera ändra på det globala state och alltid producera samma output.
med samma input. Då har vi säkrat upp vår kod. Vi borde få mindre fel i koden då. Vi tar en liten titt på hur man då kan ändra och hur man kan säkerställa att man inte ändrar det här globala statet. Jag har skapat ett litet program här då som det som händer är att vi helt enkelt kör en sån här vi rullar tärning och vi lägger då in scoren i någon array då. Så det som händer är att vi har en scores array, let's scores. Vi har då att den redan är instansierad med några olika värden för tärning, kast med två tärning. Och sen så kör vi igång och rullar tärningen då. Och vi har då att vi skickar med då den arrayen och vi får tillbaka till samma array då. Så vi sparar hela tiden över den och skickar med då nästa. Det som roll dices gör då är att den då har då dice values, roll dice plus roll dice då. Och det blir då att vi vill lägga till det i en array. Så jag delar upp det i ganska många olika funktioner här för att visa på att det kan väl vara trevligt att man kan ha dem på lite olika sätt. Man kanske vill ha den här roll dice och ta bort det här beroendet av den här math random funktionen från då till exempel roll dices. För då kan vi ju göra den här funktionen till pure. Om vi haft den i samma och vi hade gjort det här två gånger på roll dice istället lagt det här, så hade vi haft en funktion mer att hålla koll på som inte är då pure. Så låt oss köra det här programmet. Det gör vi ju med note och sen pure heter den. Och det ser vi då att vi får ut fler tärningkast. Här händer det ju inte något specifikt i programmet. Det är ju inte så att vi till exempel trådar ut och kastar med en massa olika tärningar samtidigt. Men det hade ju kunnat bli ett problem om vi till exempel har väldigt många samtidiga användare. Om vi hade något gränssnitt där man kunde kasta tärningar utifrån webben och man kan trycka på en knapp och vi har 8 som kastar tärningar samtidigt och hamnar i olika olika platser i den här arrayen, eller om vi vill effektivisera vårt program och till exempel använda oss av flera processorer eller flera olika servrar om vi nu ska använda molnet eller något sånt. Då kan det bli ett problem om man inte har det här med att funktionen används då pure eller att man använder sig av det här globala statet hela tiden. Så ett väldigt enkelt sätt som man skulle kunna ändra här är ju att här får vi ju in en scores array och sen returnerar vi samma scores array. Så ett enkelt sätt här är att man helt enkelt, eller inte helt enkelt, men att man skapar en ny array som man använder istället. Och där vet vi ju att då måste vi ta det som heter en shallow copy. Vi vill ju inte ha att vi refererar bara tillbaka. Och det gör vi ju med hjälp av då scores array. Slice. Och då tar vi då och kopierar alla värdena in till en ny array. Och sen istället för att vi använder så är det helt enkelt den som vi hela tiden returnerar. Då skippar vi beroendet och kopplingen då till den här globala arrayen. Scores, som då i det här fallet heter scores array. Vi skapar hela tiden en ny array. I den nya arrayen så pushar vi in värdet och sen returnerar vi då den här new scores istället. Vilket kan vara ett trevligt sätt att få bort vissa av de här sidoeffekterna. För här har vi ju faktiskt nu en pure function. Vi är ju inte längre kopplat till scores array. Då vi hela tiden returnerar en ny array med nya värden. Alltså den här funktionen skulle kunna vara då pure. I alla fall i den aspekten att vi inte har några sidoeffekter eller att vi inte har det här med mutera globalskopet. Sen är det ju den är faktiskt pure i och med vi alltid, om vi skickar in en array med 1 eller med 2 i och vi lägger till en 2 så kommer det alltid ut en ny array med 2. Ja, vi förstår. Så det här har man ju möjligheten.
det kan vara en bra sak att göra i sin kod. Att man faktiskt, ja, men jag ser till att, ja, men jag bygger om den här koden lite grann så får en pure function. Jag har kanske inte pure functions på 100% av alla mina funktioner. Det är inte kanske det som är målet. Men jag försöker göra det på så många som möjligt. För att undvika vissa av de här sakerna. En sista sak som jag tänkte vi skulle gå igenom. Som är en väldigt viktig del av det här med funktionell programmering. Funktionell programmering är ju inte bara de här tre sakerna. Det är också lite större övergripande. Det är lite det här med att vi kanske tänker på ett lite annat sätt när vi bygger upp vår kod. Det kommer från matematiken. Man har funktioner där och man har funktioner som man inte vill ska ändra på globala saker. Så. Rekursion, det är något som ni har gått igenom i OOPyt. Men jag tänker att vi tar även titt på hur vi kan göra det i JavaScript. Och som Andreas förhoppningsvis antar definitivt har sagt, det är att vi har ett slutvillkor och att vi jobbar mot slutvillkoret. För har vi rekursion där vi inte har slutvillkor eller där vi inte och eller där vi inte jobbar mot slutvillkor, så det är en loop som kan pågå för evigt. Vi kan alltid ersätta en loop med rekursion och vi kan alltid göra tvärtom. Om man kanske vill använda rekursion ibland, loopa ibland. Det är så vilken paradigm man använder. Så vi tar en titt på programmet då. Där vi här har ersatt då den här loopen med rekursion, eller vi gör båda sakerna egentligen. Så här har vi en loop där vi räknar från 10 och ner till då 1, och vi gör det med hjälp av att minska då det här värdet i då för varje varv då. Och sen gör vi samma med hjälp av en funktion då som vi anropar sig själv. Rekursion, det är ju att en funktion anropar sig själv. Och där ser vi ju då det här som är väldigt viktigt, att vi hela tiden anropar den med ett villkor som då, eller med ett värde som närmar sig det här villkoret då. I det här fallet så drar vi ju hela tiden ifrån n minus 1, så vi anropar den då först med 10, 9, 8, 7, 6, 9, och sen så länge den är större än 1 så fortsätter vi, annars så returnerar vi då 1. Och då avslutas den här kedjan av anrop. Hade vi inte haft det här villkoret, om vi hela tiden bara anropade, vi kan testa, om vi hela tiden bara så kommer vi att se vad som händer här. No recursion. Så ser vi att vi någonstans hamnar på minus någonting. Och vi har det som heter en call stack. Som blir för stor helt enkelt. Vi får inte göra mer än, vad blir det? 12 500 anrop i stacken totalt. Och det är ju här det blir väldigt, väldigt viktigt att vi då har det här med att vi har ett villkor och vi närmar oss villkoret. Men vi ser ju här att vi då får exakt samma resultat. Och här kanske inte finns så superstora fördelar. Det kanske är svårare att se vad det här egentligen gör jämfört med då en loop som man har varit med att se. Men vi har andra sammanhang där det kan vara väldigt trevligt. Jag tänkte att vi kunde ta en titt på det då. Här har vi institutioner, anställda och kurser i samma array. Så vi innehåller ett namn och vi har ändå en förälder till den här institutionen, läraren eller kursen då. Och utifrån den här datastrukturen, som väl kanske inte är optimal för just det här problemet heller, men låt det nu var, så är det väldigt svårt att se, ja, men vilken kurs tillhör, eller vilken institution tillhör då kursen 608 då, eller det är 608. Och då måste vi ju då gå hit och vi kollar, ja, men parent är mos och mos är på dida, och ja, det blir inte så lätt. Men hade vi haft en trästruktur så hade vi direkt kunnat se vilken institution man tillhör. Ja, så jag tänker att det vi ska försöka bygga upp här är då precis det då. Med hjälp av då
rekursion. Så jag tänker att vi skapar en funktion som heter MakeTree. Och den tar hela tiden då ett stress, en struktur, en array. Vi kallar den inst, det var dåligt variabelna. Och sen tar den då en parent. Så vi kommer ju, det första gången vi kommer anropa den, så kommer vi ju anropa den med MakeTree. Och sen kommer vi anropa den med institution. Och sen med då parent null då. Oj, ska bara anropa så. Och då vill vi ju då i det här fallet loopa igenom alla de här elementen. Så vi använder foreach. Så vi tar inst.foreach. Där får vi då ut allt för varje. Så får vi ett element. Så vi kan väl löpa ett element. Ja, nu kommer jag använda gammal notation. Jag är mest bekväm med det. Som ni säkert också kommer märka. Så nu har vi ju att för varje instruktion, eller för varje element i den här arrayen, så kommer vi kolla lite saker här. Och då vill vi då kolla i det första fallet att parent då är lika med den här null då. Så vill vi ju egentligen skapa det här trädet som vi då vill använda oss av och fylla i. Så vi skapar left tree är lika med ett nytt objekt. Tänker jag att kan vara smidigt att använda som träd då. Och så får man hela tiden sätta in nya då i de här träden då. Så instruktion for each, och sen vill vi ju då att vi vill kolla om if då elementet punkt parent är med då parent. Så elementets förälder ska då vara lika med parent som vi får in som argument då. Då vill vi ju då att vi sätter in det här trädet, så tree, och då, kan vi använda, element.name ska då vara lika med, istället för att vi då vill ha, då vill vi då anropa den här MakeTree-funktionen, återigen med då den inst som vi har fått in, och sen vill vi ju då anropa den istället för med parent, så vill vi använda den, anropa den med element.name då. Så då får vi ett nytt element i den här tree-funktionen som då blir funktionen i sig då. Vi anropar den igen med den här inst-arrayen och sen vill vi att den här ska vara förälder. Så låt oss titta här. Konsol loggar ut då den här tree när vi väl är klara. Och vi kommer ju se då hela tiden då. Vi kanske ska nu göra, en sån här. Så vi faktiskt får något tillbaka då. Så när vi väl har loopat igenom allt och skapat det här trädet som ska vara under trädet, så vill vi returnera det. Och då får vi då tillbaka det här. Och då kan vi ju då let complete tree. Och lika med det. Och sen kan vi ju skriva ut det då. Så vi skapar kompletta träd och sen skriver vi det då som det sista. Så låt oss se om jag har klarat av att koda rätt. Jag kan inte tänka mig det.
Och det ser vi ju faktiskt att vi jag lyckades. Coolt. Här ser vi ju då att vi har då Dida och att jag har hand om 1609 som vi håller på med just nu och lite andra lärare. Alltså, och på ditt så är det då Conny och Jürgen som har hand om de här två kurserna. Och här hade det ju varit om vi då skulle åka för att lägga till en kurs här då. P36 kanske, design. Så fungerar det ju direkt att jag får då två kurser som jag har. Sen kanske man inte hade behövt ha just den här delen, men ja. Vi ser ändå fördelar med det här med rekursion. Det hade varit ganska svårt det här med att skapa det här utan egentligen att använda det här med att föräldern blir då någon form av nytt argument in till den här trädfunktionen. Ja. Så ett användbart sätt att använda rekursioner. Ja, först och främst den här artikeln, John Backus i 1978, är väl den första artikeln på det här med funktionell programmering, att man kunde gå bort från det här von Neumann-stilen som är den som ursprungliga stilen av programmering där man använder funktioner lite procedurellt som vi tänker då. Jag tänkte det var trevligt att ha med den här. Så tar vi en 5-minutare och sen börjar vi 35 igen. Har vi sett några av dessa funktionella inslag tidigare i utbildningarna? Så det kan vara trevligt. Efter pausen, efter de här 5 minuterna, om ni har råkat skriva lite där, så tittar vi lite på knappar och SAS, lite typografi igen. Och sen får se om vi hinner med det här med att utveckla på mobilen, men man kan koppla in sig med en sladd till mobilen och så kan man inspekta element här. Smidigt. Och sen avslutar vi med lite SAS av en pack. 5 minuter, 35. Så jag tar en liten bensträcka och sen fortsätter vi då.
någon som har sett minst några av de här inslagen vi har haft tidigare. Då så, då fortsätter vi. Och vi fortsätter med då lite om SAS, lite om stil då, och de här knapparna som vi ska designa denna vecka. En hel del finns i artikeln då. Jag tänkte jag skulle börja lite med typografi, och jag fick en fråga eller en kommentar lite med hur det här med hur man ska tänka när man ska tänka på hur en rubrik hänger ihop med en med bra text och lite så. Och där finns ju den här Typography Handbook som jag tycker är väldigt, väldigt bra. Som en sån uppslagsverk. Det är inget man ska kunna utantill det här. Och det är nog en av de stora sakerna ni kanske kan ta till er också. Att de här sakerna, det är inte riktigt något man behöver kunna utantill. Det viktiga är att man vet vad man ska titta, vad man ska leta och hur man kan ta till sig den här informationen. Och här kan man ju, här kan vi tänka lite hur man liksom kan skapa den här modular scale. Det finns till och med en webbplats som heter modularscale.com. Och då kan man då titta på här om man vill ha en base som då är 1.2m. Och man vill ha en radie som är, ja, någonting, 1,75 kanske. Så det växer än mer. Och så ser man ju hur man då kan använda de här olika elementen som en del av att flytta i SAS då. Som en del av det, ett sånt här plugin man kan använda i SAS. Det finns här. Ett sätt att använda det här nere då. Man kan se hur man kan använda det i SAS då. Så vill man titta på sånt här och se till att de olika rubrikerna hänger ihop på ett snyggt sätt och har valt rätt ja, typografisk storlek då. Så kan man ta en titt här. Jag tycker det känns väldigt trevligt sätt att göra det på. Att man liksom utgår från en matematisk beräkning då av de här. Den här skalan man vill använda. Så vill man ta en titt där så kan man ta en titt där. Det är ju inget som överhuvudtaget behövs för kursens godkännande eller ej. Men ja. Tänk gärna. Tänk gärna det och kanske en viktig längre fram då i andra kurser eller när man väl börjar jobba. Att, men jag vet att det finns något som heter modular scale. Jag vet att det finns ett sätt att beräkna på hur vi ska typsätta en hel webbplats och hur vi ska få olika rubriker att hänga ihop. Knapparna för de här mobila enheter som vi har. Det som man väl kan säga det är att det viktiga är att de är stora
att de är lätta att trycka på för både höger och vänster händer. Man får lite olika räckvidd beroende på om man håller sin telefon så eller om man behåller den med vänster hand. Så ett tips är ju att man faktiskt har knappar som ligger fullbrett på skärmen. Det finns även i den artikeln som vi har där på det på webb då. Ett tips på hur man skapar dem. Och där ser vi ju även på det här med SAS då. Och hur vi kan använda SAS. Här finns även länkat till två artiklar angående det här med flat design. Det var ju, vad kan det vara, 2013 någon gång, 2014. Att man både från Apples sida och från Googles sida gick över till flat design, där det var väldigt, väldigt svårt att i den första renderingen av versionen av iOS 7 då, var väldigt, väldigt svårt att se skillnad på vad var egentligen färg och vad var knappar och vad kunde jag trycka på och vad kan jag inte trycka på. Och de har ju sagt att man säkert båda operativsystemen backat tillbaka från den väldigt radikala ändringen av design. Tidigare var ju Apples mobiltelefoner väldigt med knappar som var rundade av massa skuggor och det skulle se ut och man skulle känna nästan att det var en knapp. Det är nästan så den kom ut själv. Till och med faktiskt gick att det var fullständigt platta knappar och det var mest bara text, de allra flesta knapparna. Och det är ju något vi verkligen måste tänka på. En knapp ska se ut som en knapp. Och vi ser ju den här uppgiften då, hur man då kan skapa en knapp som då både ser ut som knapp och sen har vi även har jag även med hur man kan skapa då den här en flat knapp och det är egentligen att man tar bort den här box shadow då som vi har som ju är det som skapar att det ser ut som att den bågnar utåt den här, det är det. Konkav i skärmen då. Det kan ju vara trevligt att titta på. Det är lite på samma sätt det här med när vi sen ska ha det med olika färger så måste vi istället för att använda den här shadow så använder vi oss av en linear gradient istället när vi använder oss av den här box shadow då, när vi väl trycker då. Nu har vi ju i designkursen väldigt många av programstudenterna som har tittat på det och det är ju även en del kurspaket som har gått det andra kurspaketet innan där man går designkursen. Där har vi ju tidigare haft läs som CSS preprocessor i år har från och med det där läsåret hade vi då SAS som en CSS preprocessor. Så en del vet ju hur det fungerar. Men vi måste ändå vi samla upp och det är alltid bra med lite repetition. Det är kunskapens moder. Så här ser vi hur vi kan skapa de här. Man kan installera det som save eller man kan installera det som save dev. Ja, spelar inte så stor roll. Så länge man inte importerar SAS i då sitt projekt. Dela upp, gör det enkelt för sig själv som utvecklare och sen är ju den stora fördelen att vi har gjort det enkelt för oss själva och vi får en JavaScript-fil där vi faktiskt kan även använda sådana minifieringstekniker som vi ser på. SAS är trevligt, vi kommer att titta väldigt mycket mer på olika stilar och hur vi kan använda SAS då längre fram i kursen. Så det blir en liten grundintroduktion. Och det vi kanske kan ta med oss vidare från idag är att knappar ska vara stora när vi använder mobilen. Det kan vara svårt att trycka på vissa knappar. Jag upplever det ganska ofta, och speciellt om man är ute och rör sig, om man är ute och springer, så blir det ännu svårare. Man håller på med något annat samtidigt när man står med telefonen långt bort och man ska lätt kunna trycka och lite så. Så tänk gärna över det. Se gärna till att knapparna är ganska stora. Knapparna är trevliga att trycka på.
Sen får ni välja om ni vill använda Flat Design eller om man vill använda någon liten som shadow eller linear gradient för att markera att det här är något som faktiskt går att trycka på. Det brukar hamna någonstans 50-50 att man gillar att efterlikna den design som finns på det operativsystemet man har på sin mobilenhet, och då blir det ju oftast ganska flat design. Det viktiga tycker jag man kan tänka på, och det får ni gärna beskriva i då redovisningstexten, är hur ni har valt att markera det här knappar. Vi tar lite snabbt det här med att utveckla på mobilen. Det finns även för Chrome och Googles telefoner, vet jag. Nu var det en iPhone. Jag vet inte om man faktiskt behöver då ha en Mac för att göra det här. Eller om det även fungerar i Safari då på PC. Men nu har jag kopplat in en sån här sladd i datorn. Och jag har tryckt lite på all den här telefonen. Okej, okay, och den datorn är okej, okay, och allt det. Då kan jag gå in här. Varför kommer den inte upp? Jag ska öppna. Och så ska det nog. Ska vi se om det kan gå det här. Någon gång ska vi väl lycka. Develop. Fortsätt inte det här. Ja, i Safari. Tanken är i alla fall, det här var tråkigt när det fungerade igår. Tanken är i alla fall att jag ska få upp det som jag ser på den här skärmen och kunna, det ska vara under här. Texten stänger av. Att jag då ska kunna inspektera då min applikation som jag har på telefonen på då. Datorn, men jag kan liksom få upp att jag kan inspektera och jag kan hålla på att titta på de olika elementen som finns då på telefonen och se hur den faktiskt beter sig då på en riktig telefon istället för när man använder sig av till exempel det här responsive design mode som är väl en bra start, men det är ju inte något som liksom gör det ut för en telefon. Ett annat sätt är ju att man faktiskt kollar på hur ser det ut på studentservern. Hur fungerar det faktiskt där? Ja, den under där ska det komma upp i min telefon. Saker och ting vill fungera när man tittar på det. Och det var väl det jag hade tänkt säga här. Att man faktiskt kan utveckla och faktiskt förtjäna på sina applikationer. Den största fördelen är ju att det faktiskt finns publicerat på studentservern och man kan gå dit och titta. Vilket ju kan vara trevligt. Sista delen, sista 12 minuterna eller vad det kan bli här. Det är inte riktigt så långt. Så det är väl bra. SAS och Webpack är ju två verktyg som vi introducerar i den här kursen. Vi kommer använda det rakt igenom kursen. Och det är ju att vi har väl egentligen två mål. Det är lättare för utvecklaren, användaren av verktygen. Det är bara vi som egentligen påverkar. Så det är inget, användaren kommer få samma app oavsett hur vi egentligen har valt att strukturera den. Det kan ju vara trevligt att vi kan dela upp vår SAS-kod. Vi kan ha en fil för knappar, vi kan ha en fil för tabeller, vi kan ha en fil för
typografin, vi kan en fil för variabler, så vi vet att vi kan hitta saker som vi behöver när vi behöver dem. Och sen är det ju, ja, i Webpack är det ju samma sak, att vi faktiskt får ett explicit beroende av en annan fil. Ja. När vi hade laddat in i kursmen 1, laddat in 5 olika filer, så hoppas vi ju i mångt och mycket bara på att webbläsaren har hunnit ladda in de här filerna som vi vill använda. Så händer ju i sekvens, och vi vet ju att allt som ofta så funkar det på ett bra sätt. Men när vi faktiskt gör en import, så hämtar vi ju in den filen explicit innan vi bygger ihop det med Webpack då. Vi har all kod i en fil. Vi kan då ladda den, och vi vet explicit att ja, men den här filen har tillgång till den här modulen i en annan fil. Vilket ju kan vara trevligt. Och sen i samband med det så kan vi ju faktiskt, när vi väl bygger eller kompilerar de här filerna, så kan vi, ja, där vi kan minifiera det. Ta bort alla mellanrum. Som vi gör i, väl egentligen det enda vi gör i SAS. Då måste vi behålla klassnamnen, vi kan inte göra så mycket annat där. Men den tar bort allt white spaces, så den minifierar filerna på det sättet. I Webpack kan vi göra än mer. Vi kan ju döpa om variabelnamn. Det är ju bara namn vi har gett den. Och tittar man på en sån kompilerad fil, så går vi till exempel hit och sen hittar man JavaScript-fil. Så ska vi finna som så ser vi ju ofta att vi har sådana här variabelnamn, och det är ju inte Mikael som har suttit och skrivit ET, NSR och så. Det är ju något som har gjorts av, ja, i det här fallet misstänker jag Arkify JS, och väldigt trevligt att kunna förkorta saker och göra det mindre. Och sen är det ju till och med så att man ska se, jag misstänker att det ser ut så här om man skulle öppna den i webbläsaren, den här filen. Det blir lite svårläst. Sen har man ju börjat med såna här trevliga knappar. Man kan få pretty print eller vad det heter. Som man faktiskt kan se på den här koden. Så vi minifierar filen. Vi ser till att den fyller så lite som möjligt. Och det blir väldigt intressant och viktigt när vi ska börja prata prestanda. För det som i mångt och mycket gör att saker och ting tar lång tid på webben. Alla, om man tittar på storleken av webbplatser över tid, så har det bara gått en väg, och det är spikrakt uppåt. Och en genomsnittlig webbplats i 2020 någonstans där, ligger någonstans runt 2 megabyte. Och vi kan ju alltid titta hur stor en sida är, och vi kan ju ta även DBWeb som är väldigt enkel sida, det händer inte så mycket. Vi hamnar ändå på några kilobyte om vi då går till webbinspektor och går då till network. Så ser vi ju ändå att storleken hamnar någonstans på 280 kilobyte. Nu är det gjort väldigt mycket för att alla de här bilderna ska bli väldigt små med C-image och så. Alla filer är komprimerade och allt sånt där. Men alltså, vi behöver ju inte gå långt i väg. Om man kan ju till exempel BTH.se som kanske är mer som kanske är mer representativ för en sån här marknadsföringswebbplats. Om vi ska dra lite hårdare. Då ser vi ju då att där hamnar vi ju någonstans på 10 meg, som väl kanske är rätt mycket i överkanten, kan jag tycka. Men även om vi går andra ställen till Aftonbladet och så vidare, där man verkligen laddar in väldigt mycket content och bilder och allt sånt, så ser vi ju att det finns väldigt mycket som laddas in på en webbplats. Och här ser vi att vi hamnar någonstans på, ja, det tar en liten stund, 6 megabyte då. Så vi ser ju att många av de här sakerna som gör att det tar upp plats på en, oj, nu stänger jag hem igen, som tar upp mycket plats på en sån här webbplats, då är i första hand bilden är något av det som tar upp
allra mest plats. Och där har vi ju i tidigare kurser och tittat lite på hur vi kan minska den delen. Handlar det mycket om att använda rätt storlek. Och så kan man komprimera bilden. Men sen är det väldigt mycket stilen. CSS som tar upp mycket plats. Där kan vi minifiera. Vi kan säkra upp att det är enkla bilder. Och sen har vi JavaScripten då. Som också är en ganska stor bok i dramat. Som vi också kan minifiera. Vi kan minska. Vi kommer ju nästa vecka se på hur vi laddar in ett extern NPM-modul. Mithril. Det kommer längre fram ladda in en kartmodul. Och vi kommer använda Cordova som även packar in olika moduler som en del av det hela här. Och vi får ju alltså en ganska betraktlig storlek på de här JavaScript-filerna som vi ju faktiskt använder. En annan sak som vi måste ju hitta tillbaka här till stängde ner. En annan sak som gör att det tar väldigt lång tid för vissa platser att ladda, det är det som kallas roundtrips. Och när vi kommer till en webbplats, vi pratade lite grann om det förra veckan, så när vi till exempel går till DB-web så laddar jag in en index.html-fil. Och i den så finns det kanske en style, det finns en JavaScript och det finns lite bilder. Och då när webbläsaren har börjat pausa och kommer ner till style-enheten så skickar den en ny request. Ja, men jag vill också ha den här style-filen här bortifrån. Och sen tillbaka. Och sen den här bilden vill jag också ha. Och tillbaka. Och den här bilden vill jag också ha. Och tillbaka. Och alla de här roundtrips, de tar ganska lång tid att få igenom. Det är inte så att vi kan hämta allt på en gång. Vi hämtar index på något som är filen och så börjar vi hämta de olika sakerna. Och speciellt på sådana här enheter som är mobila. Där vi kanske är på ett fjärrgrinnätverk eller vi är mitt ute i skogen så har vi hamnat någonstans på 3G eller i värsta fall 2G och Edge och allt vad det hette i gamla dag. Eller det går väldigt långt. Och en sak som ökar väldigt mycket, det som är en av de stora fördelarna med nya tekniker som 5G är det som heter latency. Förseningar i hela systemet. Och bara det att vi skickar en request på den här enheten på 4G-nätverk gör att vi har 20 millisekunders latency. Det vill säga att det tar 20 millisekunder bara det att skicka iväg en request på ett 4G-nätverk. Det har minskat till 6 på 5G, vilket är en av de absolut största fördelarna med 5G. Det är faktiskt det här latency-minskningen som gör att vi inte som människa upplever en försening i saker när vi väl börjar ladda. Och det är det som skapar några av de helt stora fördelarna med det här med 5G. Men har vi då 8 JavaScript-filer istället för en JavaScript-fil så ser vi hela tiden att vi då har 7 mer roundtrips då med 20 millisekunders latency på det hela. Och det blir ju då 140 millisekunder, det vill säga vi är uppe i en åttondel sekund faktiskt, bara för att vi ska göra såna här roundtrips och få latency på det. Så därför är det en väldigt stor fördel att vi kan packa ner det både minifierade, så det blir så små filer som möjligt, men även att vi bara har en fil. Och det är därför vi vill ha en CSS-fil som vi packar ihop med SAS, och vi vill ha en JavaScript-fil som vi packar ihop med webpack i det här fallet. Gärna minifierad. Båda två. En annan del av det här med att storleken spelar roll. Det brukar man väl säga att det inte gör. Men i det här fallet så gör det faktiskt det. Det är att någonstans så ska ju all ström komma från. Jag har en router som står här. Och sen är det en router någon annanstans i Telenors nätverk där vi sitter. Allt det behöver ju ström för att sitta och köra. Och den ström ska komma någonstans ifrån. Och den påverkar då det här med strömförbrukning och koldioxidutsläpp och sådana saker. Så det är det internet där igång. Det är inte bara att hej, hej, här är allt är bra. Nu har det hänt väldigt mycket med alla serverparker. Oftast drivs av bra energikällor, vind och vatten och solenergi och sådana saker. Men vi kan inte komma ifrån att internet och speciellt de servrarna som ju på något sätt bygger upp internet faktiskt är med och
en del av det här, de stora utsläppen som vi har. Det finns två artiklar där som kan vara väldigt intressanta att titta på. Vad vi är ute i att det är inga stora saker. Det är ju ström för det första, vilket är ju väldigt enkelt att göra till bra el. Vi behöver inte bränna av kol för att ha en serverpark. Vi kan ju faktiskt använda sol. Så det är ju inte så att bara för att internet gick över till solenergi så skulle vi rädda hela världen. Men samtidigt det är det är ett stort bidrag och det är ju faktiskt något som vi som utvecklare kan påverka. Vi kan ju faktiskt göra en webbplats som vi behöver kanske inte ha 8 JavaScript-filer, den senaste flashigaste animationerna och så. Vi behöver kanske inte ha 8000 rader CSS för att få till en liten pluddlut. Vi behöver kanske inte ladda in alla bibliotek i hela världen för att kunna göra någon liten grej. Och vi behöver kanske inte ha jättestora högupplösta bilder på webbplatsen, men vi vill faktiskt tänka över hur vi använder dem. Så det kan vara väldigt trevligt att tänka över det här också i de här sammanhangen. Vi har tittat lite på det design, de som var med där. Och vi kan ju även här i JavaScript-världen titta över. Vi kommer att titta på, nästa vecka kommer vi att titta lite på de här ramverken och bland annat Mithril som är det ramverk som vi använder den här kursen, men även de tre stora då, React, Angular och Vue. Och där ser vi ju även att de här ramverksfilerna bidrar till det här, att sidorna blir lite större. Det var allt jag hade tänkt säga för idag. Rösten höll, vilket var skönt. Jag hoppas hinna spela in en video 301 eller vad den skulle heta, hur man konfigurerar ett Mithril-projekt och att rösten håller sig också. Jag hoppas att den ska komma ut någon dag här. Annars så finns alla instruktioner i då. Kursman 3 på webbplatsen. Så ses vi nästa onsdag om vi inte hörs innan i chatten. Ha det gött!